Är det någon som ska starta? Ni som är klara kommer in. Tack. Det är fin teknik. Ja. Här, snyggt! Och så är det på slankan. Bra, Elin. Är du klar? Yeah! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Woho, snyggt! Ingen kommer ta! Och så sakta ner, sakta ner. Ja, är du klara? Snurra! Ja, din första flip. Jag tror vi inte har